Helene Dahlström, varsågod. Tack så mycket. Jag heter alltså Helene Dahlström och befinner mig i Sundsvall på Mittuniversitetet. Och jag tänker börja med att dela min skärm så ni får se min presentation. Så. För inte allt för länge sedan så blev jag klar med en avhandling som heter just förutsättningar för elevers textskapande. Och det är en studie om digitala resurser, multimodalitet och elevers handlingsmöjligheter. Och en del av den avhandlingen handlar just om elevers skapande av text, multimodal, digital text. Och det är det som jag tänkte berätta lite om nu. Så multimodalt digitalt textskapande, vad kan jag då mena med det, kanske någon av er undrar. Och det är ju så här att som ni har hört förut och som ni också vet, så har ju det här med digitaliseringen i samhället medfört att helt nya kommunikationsmönster bland människor och oss allihopa har ju skapats. Och de flesta texter som både vi vuxna och unga möter är ju numera digitala. Och textskapande, när vi skapar texter själva, handlar ju om att arbeta med flera olika uttrycksformer. Det handlar ju inte bara om att skriva texter numera, utan det handlar ju om att använda olika modes, som man säger på engelska, därav namnet multimodalitet. Och det betyder alltså att texter innefattar även bilder till exempel. Skrift och video, ljud, det är ju många olika delar som ska samsas om den här text. Om det nu är på skärm eller om det är på papper. Men oftast utförs ju det här textskapande numera med digitala resurser. Och engagemang med digitala texter är ju ofta numera en interaktiv process. Där den enskilda människan alltså blir medskapare av det här innehållet och man kan ju också säga att den enskilda människan blir medskapare av den kultur som man är och det samhälle som man är en del utav. Och för att kunna delta i sådana här interaktiva textprocesser så krävs det ju kunskap som många unga redan har när de börjar skolan. Men det är inte så att vi kan förutsätta att alla unga redan kan det här med att använda digitala resurser och så. För det har ju visat sig att det är faktiskt lite olika hur det är med den saken. Och det var också det som jag fann i mina studier. Det här var ju som en liten bakgrund till min studie om hur unga skapar text med olika digitala resurser och olika uttrycksformer. Och det tänker jag berätta lite om nu. Jag vill alltså se hur elever skapar multimodal digital text. Och just i den här studien så var jag i en skola i 2 femte klasser. Och instruktionen till eleverna var att de skulle skapa en multimodal digital berättelse. Eleverna fick själva välja tema, alltså vad de ville att den här berättelsen skulle handla om. Någonting som intresserade dem. Och varje elev fick en datorplatta som de skulle skapa berättelsen i. Och i datorplattan fanns det då en särskild app som de skulle använda. Och i den appen fanns det möjligheter att skriva digitalt. Det fanns möjlighet att skriva för hand på själva plattan. Det fanns möjlighet att rita på plattan, att fotografera. Eleverna hade också tillgång till internet så att de kunde välja att importera bilder, alltså fotografier från internet. Och de kunde välja att hämta musik från internet. Och de kunde också välja att göra egna videofilmer som de kunde liksom integrera i sin berättelse. Och innan själva berättandet satte igång och när jag började att jag filmade sen eleverna så hade de med sin lärare då en genomgång, eller jag tror det var 2 veckor som de jobbade i den här appen för att kunna lära sig de olika funktionerna som fanns i appen. Och då
De resurser som eleverna använde då var att alla elever skrev digitalt. Alla elever använde bilder av något slag fast i olika utsträckning. Det vanligaste var att importera bilder från internet eller att rita egna bilder. Några av eleverna valde också att kombinera de här teknikerna. Exempelvis då om de hade importerat en bild från internet och så tyckte de att någonting saknas, så kunde de rita till det på bilden eller ta bort och stryka över någonting. Fyra elever använde ljud och endast en elev använde filmer. Jag är tvingad att kolla på chatten där. Men för att kunna titta mer på vad det var som gjorde att de här eleverna valde som de valde, alltså vilka resurser de valde att använda, så ville jag titta närmare på fem stycken elever och hur de skapade sina berättelser. Och de fem valde jag ut utifrån att de skapade sina berättelser på lite olika sätt helt enkelt. Och det tänker jag nu berätta för er hur de gjorde, de här eleverna. Först har vi Paula, och hon väljer att skriva i stort sett hela sin berättelse. Hon hade en bild på framsidan bara. Och det, när hon berättar om varför hon valde att skriva hela berättelsen, så säger hon att när hon själv tar till sig berättelser så vill hon läsa böcker. Och hon vill att de här böckerna inte ska ha några bilder, utan att man själv ska skapa bilder in i sitt huvud. Så därför vill hon också, när hon ska skapa berättelser, skriva sin berättelse helt enkelt. Hon säger också att hon tycker att det är svårt att hitta bilder på internet. Paula har vi här. Hon som förberedelse har hon har tecknat bilder som en storyboard till hennes berättelse innan. Hon har gjort väldigt detaljerade bilder för hand. Väldigt vackra bilder tycker jag. Som man, jag vet inte om ni kan se dem här, men hon vill i alla fall sen när hon skapar sin berättelse så vill hon hitta bilder på internet. Så hon använder två lektioner till att försöka finna bilder som passar till hennes berättelse som hon redan har skapat innan. När hon till slut hittar en bild då, som ska representera de sju flickor som den här berättelsen handlar om. Berättelsen handlar om sju flickor som ska på Halloweenfest. Och i hennes berättelse så har de här sju flickorna olika frisyrer med olika dräkter och så vidare. Men bilder som hon finner på internet är fyra flickor som har samma dräkter och samma frisyrer. Så hon ändrar då sin berättelse på flera olika ställen utifrån de bilder som hon hittar på internet. Och det här visade sig också i flera andra elevers berättelser. Att man valde liksom att ändra innehållet i sin berättelse utifrån de bilder man hittar på internet. Tiba däremot, hon älskar bilder, berättar hon. Hon håller på mycket med bilder på fritiden hemma och så vidare. Så hon skapar nästan hela sin berättelse med hjälp av bilder som hon då hämtar från internet. Hon vet exakt vad hon ska skriva för sökord för att hitta de bilder hon vill använda. Och de bilder hon vill använda kommer då ifrån såpoperor som hon brukar titta på sin fritid. Hon brukar inte bara titta på dem, utan hon brukar också skapa egna berättelser utifrån det här. Fatima, hon kommer in och säger att hon tycker att det är jättesvårt att skriva berättelser. Och det tar också väldigt lång tid när hon ska skriva berättelser. Så efter två lektioner så har hon skrivit och försökt att få ihop det. De har fått ihop det, tre rader. Till slut så bestämmer hon sig för att hon kan använda det här röstinspelning så att hon kan berätta sin berättelse istället. Fast hon tycker det är lite fusk, för att berättelser ska ju skrivas. Men när hon väl använder röstinspelning så kan hon då på samma sätt som de andra, eller åtminstone få en lika omfattande berättelse som de andra eleverna i klassen. Johan,
Han använder nästan alla uttrycksformer och alla resurser som finns i den här applikationen. Han börjar med att ta bilder av sina vänner som agerar som karaktärer i hans berättelser. Och så lägger han in de här bilderna i appen. Han går också ut och gör filmer och instruerar sina kamrater hur de ska göra. Han lägger till ljud. Han hämtar musik, en rap som han lägger in. Och till sist så skriver han. Och alla namn är ju såklart fingerade, de som jag nämner nu. Så gick jag vidare och tittade såklart, vad handlade texterna om egentligen? Och jag kunde hitta 6 olika teman i de här elevtexterna. Texterna handlade om intriger. De handlade om kroppskultur. Musik. Våld. Äventyr och sagor. Och konsumtion. Och eftersom jag såg i texterna att flera av eleverna var inspirerade av populärkultur och sociala medier, så ville jag försöka spåra liksom, vart kom den här inspirationen ifrån. Så då till exempel de som handlade om intriger kunde jag koppla till sociala medier och dokusåpor. Och det kunde jag se genom att se vilka sökord eleverna skrev in till exempel, och att de bilderna som de valde kom ifrån de här ställena. Detsamma gällde kroppskultur som var mycket i berättelserna. Att det kom också från sociala medier och såpor. Musik kunde jag koppla till hiphopkultur. Våld kopplade till dator och tv-spel. Och det gjorde jag på så vis att ofta hade eleverna valt att namnge de vapen som användes. Och det var samma vapen som användes i dator- och tv-spel som var populär precis under den här tiden. Äventyr och sagor kunde koppla till Disney-filmer och Disney-böcker. Konsumtion handlade om leksaker och kläder som karaktärerna i berättelserna ville ha helt enkelt. Och det här med digital kompetens har ni pratat om förut här idag, och utifrån den här studien som jag har gjort så kan man ju diskutera vad digital kompetens i relation till multimodalt digitalt textskapande kan innebära. Då tänker jag att det innebär att ha kunskap om att skapa multimodal text, alltså text då som innehåller både skrift och bild och ljud, video, alltså hur man kan komponera det här tillsammans. Det innebär att veta vilka sökord, det var ju ett stort problem för flera elever, vilka sökord man skulle skriva in i de här sökmotorerna för att hitta bilder på internet. Det handlar också om att kunna redigera filmer om man nu vill använda det, och kanske också redigera bilder, att man kanske vill göra om bilder som man har. Det innebär också att det behövs kunskap om hur man förhåller sig kritiskt till texter. Om man använder textdelar som någon annan har skapat, så måste man kunna förstå vilka budskap som kanske vissa bilder eller skriftdelar för med sig. Både i texter som man själv skapar och texter som man möter. Det här med digitalt textskapande kan också innebära att synen på vilka som är kompetenta textskapare förändras. I den här studien så kunde jag se att till exempel Tiba och Johan, som använde flera olika uttrycksformer och digitala resurser, och att de använde internet också i sitt textskapande. De var ju inte de som ansågs högpresterade. När de skulle skriva berättelser så var de inte högpresterande, men när de nu fick använda flera olika resurser så plötsligt var det de som var mest kompetent i att kunna använda de här olika resurserna. Och den kompetensen kom ju utifrån vad de hade med sig från informella sammanhang, kan man säga. Det hade de inte lärt sig i skolan. Och även Fatima, som hade svårt att skriva,
kunde ju producera en berättelse med hjälp av röstinspelning. Och så slutligen så ska jag säga att det här med digital ojämlikhet handlar ju inte bara om att det finns ojämlikhet eller en digital klyfta i tillgång till digitala verktyg, utan det handlar också om olik tillgång till kunskap om kommunikation och textskapande i vårt samhälle. Och där har ju skolan då en viktig uppgift att vara med och överbrygga den här klyftan, tänker jag. Ja, nu har jag pratat fort här. Jag tänker att jag avslutar min skärmdelning där. Så. All right. Tusen tack. Och jag har så många frågor. Alltså jag har så många frågor. Så vi får lite kanske galoppera igenom dem. Och det händer mycket i chatten också, vill jag lova. Inte minst pratas det om svårigheterna med att installera appar och hur de försvårar arbetet med just den här typen av uppgifter. Ni kan skriva frågor i chatten. Fortsätt med det. Vi kommer att lyfta några av dem. Jag ska bara ställa några själv också först. Jag undrar, Helen, det här berättelser ska ju skrivas. Det tyckte jag var mycket intressant. Där i den meningen så möts ju olika normsystem i det klassrummet. Fick du en känsla för vems normer det är? Ansåg barnen själva att det liksom var högre status att kunna skriva? Eller liksom, fanns det en förhandling mellan dem om vilka färdigheter som räknades mer och var, i vilka sammanhang? Ja, i just det här exemplet med Fatima så var det hon själv som ansåg att hon fuskade när hon berättade istället för att skriva. Men även i samtal med lärarna så var det fortfarande, eller så är det också i utbildningssammanhang, ursäkta, fortfarande att skrift som uttrycksform är ju det som är högst värderat. Och ju högre upp i skolsystemet man kommer, desto högre värderas ju skriften. Så det är fortsatt naturligtvis viktigt att utveckla även skrift. Men om det handlar om just att skapa en berättelse, så tänker jag att just vid det tillfället så borde man kunna använda flera olika uttrycksformer. Och jag förstår ju också att man är ju ännu i den åldern, liksom i det här, en del, många elever kan fortfarande vara i det där grindandet som man ser på internet, att för att verkligen kunna njuta av läsning så ska man ju också läsa. Det kan vara ganska jobbigt fortfarande att komma vidare till det flytande, och då mäts man ju hela tiden på just den färdigheten och får kanske ingen uppskattning för de andra. Men upplevde du att alla eleverna hade en färdighet att tolka multimodalt berättande? För den här typen av uttrycksformer är ju väldigt vanligt förekommande på nästan alla internetplattformar där de befinner sig. Nej, alltså förvånansvärt. Alltså det var ju stor skillnad faktiskt. Som i exemplen här så var det några som var väldigt välbekanta med de här olika digitala verktygen och olika multimodala. Men en del hade ju aldrig jobbat med de här olika resurserna. Jag tittade också på digital tillgång, och det var ju också väldigt olika i den här klassen. Alla hade inte jättemånga olika digitala verktyg hemma till exempel. Och föräldrarna kanske fortfarande har ett visst inflytande över beteendet i den åldern. Det skulle vara superspännande att kolla på gymnasienivån om hur mycket det har jämnat ut sig. Ja, säkert. Där. Vi kommer att ta in Stockholm nu för att se om vi kan få några fler frågor från chatten. Men medan vi gör det tycker jag att de kanske kan berätta vilken app var det du använde. Det är något som finns tillgängligt för undervisning. Ja, den heter Book Creator. Jag tror att det är den är väldigt vanlig. Book Creator. Ja, jättebra. Kristina, hallå. Hej! Jo, i chatten så pågår det en ganska livligt samtal om just hur ska man i praktiken kunna genomföra sån här undervisning när man är låst i verktygen. Var det någonting som... Nu förstår jag att du var i ett forskningsprojekt och jag förstår att du inte har något svar på det. Men du måste ju ändå möta lärare i din undervisning på universitetet. Vad säger du, Helene? Hur förhåller man sig till den där begränsningen att man inte styr över sitt digitala verktyg? Du menar om man är låst i den app till exempel som man har? Ja, det har ju faktiskt framkommit i flera studier att det, så är fallet. Men just i den här studien så upplevde inte lärarna det. Lärarna välkomnade just den här
appen och det här sättet att arbeta på. De sa ju också att nu ska vi börja, för det finns ju också som ett mål i läroplanen att elever ska få möjlighet att skapa texter, skrift och bild och ljud samverkar. Så de var väldigt positiva till det här, och där tyckte de inte att den här appen begränsade. En annan fråga som också har sitt utgångspunkt i chatten, det är att eleverna upplever ju att de inte har gjort ett skolarbete förrän de har fått skrivit ett arbete. Eller det är snarare ett påstående att det blir inte på riktigt förrän de har formulerat det i text. Bild räknas inte riktigt. Var det också någonting som framgick i din studie? Ja, det var faktiskt flera av eleverna som tyckte så. Och den här flickan som jag, exemplet, hon som pratade in, hon sa ja, men jag vill inte fuska, för att hon ville skriva så att hon inte fuskar. Men sen när vi hade pratat om det en del så kom hon ju på att det var inte fusk. Men så är absolut, det var fler. Och även den här första eleven som valde att bara skriva, eller vad ska jag säga. Hon tyckte också att det var det rätta sättet att göra. Och hon var ju också en elev som var sedd som en väldigt kompetent elev, och hon var duktig på att skriva. Men det där handlar ju... Ja, förlåt. Nej, inte, det handlar om... Jag tänker att det handlar ju om ett långt... Att skrift har ju varit det som har varit det mest värdefulla i undervisningssammanhang så väldigt länge. Så det här kommer kanske att ta ganska lång tid innan det ändras också. Men det är ju upp till undervisningen och lärarna också att börja... Och jag tänker att vi kanske inte liksom introducerar så här postmoderna textbegrepp för i de yngre åldrarna. Så man tänker kanske inte på det här som ett språk. Och jag har en fråga om det som jag inte riktigt vet om du kan besvara. Men jag tänker på att varje plattform, varje digital plattform har ju liksom sitt eget språk som begränsas eller formas i stor utsträckning av de tekniska ramarna och syftet och alla de sakerna. Och sen dessutom har de ju liksom sina interna grammatiker och olika sociolekter, skulle man kunna säga, att olika användare pratar på sätt som kan kännas oerhört interna. Och att man kan vara väldigt intresserad som jag och ändå inte riktigt fatta vad som händer eller varför var det här roligt eller liksom sådana saker. Ska man, i vilken utsträckning har varje plattform så att säga sitt eget språk? Eller är det så att det finns någon sorts övergripande multimodal grammatik för populärkultur på internet som man kan lära sig över tid och som lite äldre barn åtminstone har tillgång till? Kanske större tillgång till och med än vi vuxna. Det är som du säger, jag vet inte om jag har ett direkt svar på det, men jag tänker att som lärare skulle det kanske vara en väg att gå att försöka, alltså varje elevgrupp är också olika, men försöka kanske att sätta sig in i vad som intresserar, vart ungdomarna eller barnen brukar vara, och så försöka prata om dem, precis de plattformar som just de här eleverna är inne på, för där ändras ju också hela tiden, och sen utifrån det bygga undervisning. Så man skulle kunna göra nästan lite medieanalys med dem. Varför förstår jag vad det här betyder? Ja, och sen, liksom, det vill säga också kanske låta dem undervisa. För undervisning har ju också hög status. Om de får berätta kunskap, då blir det ju kunskap. Ja, om man kan bekräfta det. Ja, intressant. Kristina, vill du haka på någonting där? Nej, jag tänker bara att det där är ju en sån fin formulering. Att man kanske ska fånga eleverna där de är. För att ta sig dit man vill komma. Och det är kanske det som är... Jag skulle vilja sluta där. Ja. Men då undrar jag om du har några konkreta resurstips om man själv vill lära sig lite mer om multimodalt berättande. Var skulle du börja? Helen? Ja, jag tänker även där alltså utgå ifrån... Nu vet jag inte vad du menar egentligen. Menar du vart barna i skolan eller överhuvudtaget? Ja, men om man känner att jag har ju inte någon, formell utbildning i pedagogik runt multimodalt berättande. Jag undervisar ju till exempel i svenska eller engelska eller någonting. Alltså så här, var ska jag börja för att jag ska börja tänka på hur funkar det här egentligen så att jag kan få förmedla det åt någon annan? Ja, men jag tänker att när man pratar om vad lärare kanske kommer att behöva, så har man ju också sett att det är lite svårt för många lärare att tänka att jag är kompetent på till exempel att bedöma
hur elever använder bilder eller hur elever använder musik eller film och så vidare. Och jag tänker att det är också samma väg att gå där. Att vi får lära oss av eleverna, de som kan det här, tänker jag. Ja, då får vi be dem tipsa, visa favoriter, förklara och analysera tillsammans. Jag har ett litet konkret tips för den som ser mycket bilder på internet som de inte förstår, vilket händer mig dagligen. Man kan gå in på knowyourmeme.com, knowyourmeme.com alltså, och så där kan man söka på olika bilder som förklarar varför är det här roligt och hur ska man tänka. Och det är mycket lärorikt och kul. Ja, bra. Då säger vi tack där, Helene Dahlström. Tack så mycket.